höra vad folk tycker om saken. Vad tror du om en fettskatt? Varför inte? Det finns ju skatt på alkohol för att förhindra att människor blir sjuka. Det låter inget bra. Varför inte det? Jag vill ha min hamburgare. Det är nog möjligt, men jag tror också på det sunda förnuftet. Att man kanske ska äta med måtta och att det ska ingå som en livsstil. Men kan det vara en lösning på det ökande problemet med fetma? Inte direkt kanske, men eventuellt på lång sikt. Jag tror man måste kanske gå ut med mer kunskap kring det också. Man kommer ju gräva djupt i fickan för att köpa burgaren i så fall. Det kan vara en indikator. Det tror jag definitivt. Ja, jag säger välkommen till folkhälsominister Gabriel Wikström. Tackar. Har du några reaktioner här på enkäten som vi gjorde på stan? Nej, men jag tror att folk i allmänhet resonerar ungefär som jag och mina kollegor i regeringen resonerar. Att fettskatt är kanske inte aktuellt idag, men man behöver en bred palett av åtgärder för att komma åt den växande fetmaepidemin. Mm. Och då går det inte att utesluta någonting för framtiden. Hur ser den där breda paletten ut? Ja, problemet idag är att vi saknar många delar i den. Mm. Vi har kommit ganska långt när det gäller alkohol och tobak, men vi har inte kommit lika långt när det gäller att motverka stillasittandet eller för den delen övervikt och fetma. Så här återstår ett stort arbete att göra. Det är också därför som vi inom kort tillsätter en kommission för jämlik hälsa som ska titta väldigt brett på frågorna och föreslå åtgärder inom egentligen alla politikområden för att förbättra hälsoläget hos befolkningen. Mm. Vad kommer ni att göra konkret? Ja, vid sidan av kommissionen som ju kommer att jobba och kanske presentera sina resultat först om några år så kommer vi också att inrikta oss särskilt mot fetma och stillasittande. Och där vet vi att det finns vissa saker vi kan göra redan idag. Mm. Vi har börjat titta över hur man kan öka fysisk aktiviteten i skolan. Jag är inte bara folkhälsominister, jag är idrottsminister också och vet att idrottsrörelsen kan göra en stor skillnad här. Vi har börjat med att höja anslagen i år till idrottsrörelsen med 32 miljoner och fortsätter nästa år med 64 miljoner. Som bland annat ska gå till att attrahera nya grupper att sätta igång och idrotta. Men vid sidan av detta så är det som sagt en stor palett av åtgärder som måste till. Och det handlar inte bara om mer kunskap. Jag tror att väldigt många vet att man ska röra på sig mer. Många vet att man behöver äta nyttigare. Men man orkar eller kan inte riktigt göra det i vardagen. Mm. Och då måste vi se vad kan samhället göra för att hjälpa till. Mm. Men fettskatt, har det varit uppe till diskussion eller har ni helt stängt öronen för det? Ja, vi har inte diskuterat det överhuvudtaget. Nej. Det är ingenting som vi tittar på i dagsläget. Mm. Min enda kommentar till WHO-rapporten, deras förslag om en fettskatt, det var att det är ingenting vi tittar på idag, men det är heller ingenting vi kan utesluta för framtiden ifall prognosen slår in och vi får en så allvarlig utveckling som de pekar på. Mm. Men i dagsläget är det som sagt att öka fysisk aktivitet i skolan, stärka idrottsrörelsen, men också se hur bygger vi våra städer. Mm. Bygger vi dem så att man blir bilberoende och tar bilen överallt man ska, eller kan vi bygga så att man faktiskt tar en naturlig promenad när man ska gå och handla eller när man ska göra olika aktiviteter? Det kommer att spela stor roll. Mm. Hur är och cykla i staden till exempel. Danmark, ja, hur är det att cykla i staden? Kan jag säga, då får du ta bort de här spårvagnsspåren. Till att börja med. Skulle jag uppskatta. Mm. Nej, men du, Danmark införde ju fettskatt och det blev stora protester där. Hur ser du på det? Påverkas ni av det också? Ja, definitivt. Mm. Alltså, och där ser man ju, och som sagt, fettskatt är ju inte aktuellt för oss idag. Mm. Varför inte det? Nej, men det... Dels det för att jag tror att man ska börja med andra typer av åtgärder innan man går på någonting som har med fettskatt att göra. Mm. Det är för att vi vet ju att många fetter är ju nyttiga, de är helt nödvändiga för människor. Mm. Och det finns mycket som pekar på att det kanske är sockret som är den stora boven istället. Mm. Men då å andra sidan så är det de som säger, men varför inför ni inte en sockerskatt? Ja, precis. Ja. Varför inför ni inte det? Det har man gjort i Finland. Ja, och då får man istället, riskerar man att få konsekvensen att man har olika substitut för sockret som inte heller är bra. Kan vara cancerframkallande och annat. Ja. Så det gäller att jobba brett. Och som sagt, jag utesluter inte skatteförändringar, men i första hand så handlar det om mer fysisk aktivitet. Det handlar om hur vi bygger våra städer. Mm. Det handlar till viss del om kunskap, men det handlar också om att vi lyckas förmå olika politikområden att samarbeta. Mm. Men det handlar inte bara om att sjukvården ska göra sitt eller den traditionella folkhälsopolitiken. Utan det handlar ju om vad vi gör i skolan. Mm. Det handlar om vad vi gör på arbetsmarknadsområdet. Mm. Och tillsammans så tror jag att vi kan lösa den här utmaningen. Mm. Varför tror du att det har gått så här långt?
Jag tror att det ligger i den mänskliga naturen. Vi har ju under egentligen hela vår historia haft brist på mat. Och vi har tvingats röra oss hela tiden för att få tag i mat. Mm. Och så har vi helt plötsligt ett samhälle där vi har ett överflöd av mat och vi behöver inte röra oss en meter för att få tag i den. Mm. Och då är det klart att det är en ny situation för mänskligheten och det har sina tydliga konsekvenser. Mm. Och sen har vi också mycket som pekar på, eller vi har ju väldigt många maträtter som har stor mängd socker i sig, men vi har också haft farliga fetter under en lång tid och annat. Så, och det här måste naturligtvis komma åt på, genom en lång rad åtgärder. Mm. En sån där kul grej som jag tror att man kan göra som jag redan har haft samtal med ICAs ledning om. Mm. Det är ju om man bara skulle placera om varorna i butiken. Mm. Säg att man skulle placera godiset på ett annat ställe än precis innan kassorna. Säg att man skulle exponera de nyttiga varorna mer än vad man gör idag. Mm. Vilka effekter skulle det få på folkhälsan? Mm. Vi kan ju se på chipspåsarna, hur de har ökat i storlek på de senaste 20-25 åren. Mm. Vilket gör att man köper den största för att man säger att om den här var ju billig och jag kan ju lika gärna köpa den här, för den kan jag ju ha hela helgen. Och så äter man upp hela på fredagskvällen i alla fall. Mm. Tänk om man skulle gå ner i chipspåsestorlek. Mm. Vad skulle det betyda? Så det finns jättemycket att göra på olika håll och politikens uppgift är att samla alla de här goda idéerna och förslagen, sätta det i en sammanhållen modell och sen börja se hur politiken kan stötta för att de här sakerna ska bli verklighet. Mm. Vi kommer att fortsätta att diskutera det här ämnet. Jag antar att ni diskuterar det också ganska... Väldigt intensivt. Väldigt det är intensivt. Stort lidande för enskilda individer. Ja. Det är stora samhällskostnader. Ja. Det här måste vi ta på allvar. Det är inte någonting man kan säga att det får folk sköta helt själva. För vi måste hjälpas åt. Vi måste hjälpas åt. Jag tycker du ska titta på ett inslag här med Kai Kalin som är 22 år gammal. Han hade stora problem när han var i 12-årsåldern. Det ska du titta på. Det är ett väldigt fint och starkt reportage som vi kommer att visa om en liten stund. Tusen tack Gabriel för att du kom hit. Jag vet att du hinner inte stanna och äta. Du har fullt upp. Ja, men tyvärr. Tack för att du kom hit i alla fall. Vi ska ta en liten paus och efter reklamen som sagt så ska ni få träffa 22-årige Kai som vägde över 100 kilo när han var bara 12 år gammal. Och dessutom så kommer Malin Ang hit som driver föreningen Sundare barn. Så stanna kvar med oss efter reklamen. Hej så länge.